Das war ein Verwender, das gehört zu Ohr, das kann man aber drin, wenn ihr mal abhielt. Men hur startar det här fan? Nej, jag får fixa också. Skriv i kommentarerna, vad är det här för ljud? Så här kan man locka killar med det. Jag sa att det är en älg, Håkan. Vad tror du? Jag tror det är en jävla älg. Jag tror han land, jag tror också en älg, för jag som lagt till ljudet i videon och det är jag, bla bla bla. Radio off, det är bra. Håkan ska sova över om ni inte hörde det i början. Käften Alvin. Håkan, vill du höra en ex, vill du höra en sak? Automatic engine start. Off. Yes. Det skulle vara om. Men... ja, men det gick ju inte. Jag har speed upp tiden. Förresten, vi har gjort så att det finns årstider. Så det finns vinter. Jag ska spela vinter. Sommar. Och snart kommer det bli vinter. Så vi kommer klippa bort det. Nej, du ska skotta först. Ja, men vi kommer klippa bort tills det blir vinter. Du ska skotta hela jävla gården, Håkan. Ja, men först ska vi klippa tills tills snön kommer. Det kan vi inte. Det här, vad fan. Varför kör du upp på trailern än? Jag har inte lärt mig det, Håkan. Varför kör du upp på trailern? Håkan, det här tror jag är en björn. De äter för mycket blåbär. Vänta. Nu ska vi gå in på Bye. Jag var jag tänkte köpa. Håkan, jag fattar inte vad slåret är till för. Va? Jag vet inte hur man samlar upp slåret när man har djur. Slurry? Ja. Vi har 4 miljoner, Alvin! Ja, jag vet. Jag tänker inte skotta hela gården med den här bobkatten. Nu ska vi gå och köpa en lastbil. Ett bajas! My name is John Cena! I'm Dora. Aj. Vi kan se lite tystare. Stopp, det blir för långt. Någonsin så, okej. Helt bra. John Cena! Vi tar det, Håkan. Vi tar det. Lite tystare. John Cena! Vad fan? Ungefär så. Okej, nu kör vi. Tuta! Jag kan också tuta. Jag kan bättre. Nu har vi 5 miljoner. Nu säljer jag ner det här jävla fattig skiten. Det är coolt med bogen uppe. Jag körde över människor. Ja, men du träffar min gosse gubbi Håkan. Han var den bästa i hela världen. Nu blir det 9 in-game.
Du, jag längtar tills snön kommer där för att sitta och skotta. Nu, du, Bosse Bergkasse, nu är du faktiskt tyst. Har ni sett på Utebögda? Gå in och se på Utebögda, det är svinkul. Jag är Håkan från Utebögda för jag heter Håkan. Inte sponsrat om man nu kan vara den. Av Kazuma. Hösttiktok. Jag kan sätta på den. Kazuma, motherfucker. Jag kan sätta på den om ni vill. Nu vill ni det så jag sätter på den. Så alla bara, Håll käften, den jävla pannkakan. Vad fan, jävla pappagubbe. Pannkaka. Vad fan är YouTube då? Nu var den tvungen att sortera när jag längre bakgrund. Skämt. Men varför är YouTube? Jag vill inte ha den längre. Kan vi inte ha den? Vi kan åka runt lite med bilen om du vill. Jag leker om jag... Nej, vi kan köpa en coolare bil. Vadå, en Ragger? Jajamän. Ragger car. En Amazon ska jag köra över det med. Håkan, kolla! Jag kan lycka... Nej, jävlar. Det var inte riktigt om jag trodde det. Jag var lite kockad. Alvin, sluta fejka med armen. Nej, stolen är där. Käften. Så har du en kolla nu, nu kör vi lite raggar i bil. Jag flyttar på micken lite, jag ser inte min bil. Eller mätar. Alice. Ja, ah, det går bra att sladda med. Men bil, helvete! Nu åker hon en riktig skiva in på då. Hörrni, vet ni vad som är skrot? Mustang, det ska vara skiva! Alvin ska komma hit. Ja. Skeva Impala. Kolla på hans dream. Okay. Alvin Gess. Han kör Fortnite. Men du fan tände jag lampen. Han är live, ser jag det. Han skrev ju i kommentaren. Streamar nu och så sa han där på skolan. Jag ska spela Fortnite, jag ska streama Fortnite när jag kommer hem. Kolla på den vet jag. Kan det inte bli vinter? Ja men Håkan, vänta, stäng av ljudet på en gång. Så. Men du skulle se Håkan, du skulle se början. Ursäkta att vi inte gör något men. Alvin kollar på någon jävla video. Du ska ju bara häst till på. Vänta. Här får vi åka in på.
Ja. Inte reklam! Jävlar! Oj, jävligt bra till. Jag hoppas det börjar slänga snart. Vi måste köpa lite... Jag vill ha gröten och spriten vid öppna spisen. Koka knäckor i däck, skriver önskelister. Dagen innan jul kan inte söva någon mer. Det är Håkan som sjunger. Och det är inte Håkan som sjunger, det är Väderkubben. Julen på slätta, julen på slätta. Vi skulle varit i lantbruksmässan 2015. Det är de där. Ja, jag tryck på den. Ta igång den. Det är i alla fall dimmigt. Ska jag köra så länge eller? Mm. Hej, nu är jag som tar över styr. Nu blir det häst i pop av bästa sort. Har du köpt en bobcat? I så fall kan jag göra det. Nej, jag har köpt den. Gå bakom grävaren. Nu ska jag försöka... Om jag kan... Jag tror Åke. Där är Åke. Vad han gjorde? Nu ska vi bara försöka volta. Passa vann jag. Så där kan jag säga. Om jag blir som röja där det ska bli. Vad gör du? Jag trixar till. Jag valde inte volta den. Kan, ska jag göra det? Ska jag volta? Nu ska ni få se hur man volta. Upp med kranen. Bang! Vad vill du höra? Thank you.
bolta snart. It's not. Snö. Ja. Jag vet inte om den kommer typ kanske lite senare. Kanske snö, jag vet inte. Men hallå! Stäng av skiten. Hörru, ja? Stäng av. Hej då.